Hej och välkommen till en ny video av Spela med mig. Idag ska jag visa er en ny intelligent lärare och det skulle kunna bli en favorit av mig. Guldfeber ska det. Jag öppnar den på en gång. Så kikar vi in på den och wow, den är så klittrande. Alltså. Jag sitter lite fast i boken. Så nu har jag den. Att den består verkligen helt enkelt, helt totalt utav klitterpartiklar. Ja, den gillar jag verkligen, riktigt fin färg. Guldklittrande, om man tittar nära så ser man verkligen alla små partiklar som klittrar. Och ni hör redan att den knackar till. Ja, vi kan dra isär den som vanligt med intelligent lärare. Jag ska göra alla vanliga test som jag brukar göra. Riva isär den. Och såklart ska vi titta om den kan hoppa som en gummiboll. Även det funkar. Ja, verkligen en riktigt fin intelligent lärare. Och som jag redan sa, det skulle kunna bli min favoritfärg faktiskt. Gillar den verkligen jättemycket. Ni kan ju skriva i kommentarerna vad ni tycker om färgen, om ni gillar den lika mycket som jag. Och ja, om ni gillar klitter överhuvudtaget. Eller om ni har en annan favoritfärg. Skriv det i kommentarerna. Ge mig en tumme upp. Titta på våra andra videos och så ses vi nästa gång. Hej då!